Jesus var död och begraven. Det är då vi läser den här texten när vi ser Maria och Magdala och den andra Maria som går för att se till graven. Jesus som hade befriat och upprättat Maria och Magdala hade ju korsfäst och efter sin död lagt sin grav med en stor sten rullad framför den. Men vi vet inte vad de ville se mer än graven. Men när de kommer fram sker detta gudomliga ingripande där den tillslutna gravens sten rullas bort genom en Herrens ängel. Vakterna skakar av skräck, läser vi, men de ignoreras helt av ängeln som är helt inriktad till att möta de här två kvinnorna. Och han säger till dem, var inte rädda. Jag vet att ni söker efter Jesus som blev korsfäst. Han är inte här. Han har uppstått. Så som han sa det. Kom och se var han låg. Skynda er sedan till hans lärjungar och säg till dem, han har uppstått från de döda och nu går han före er till Galileen. Där ska ni få se honom. Nu har jag sagt er detta. Så får dessa två kvinnor uppdraget att gå med det här glädjebudet till lärjungarna. Ängeln vet vem den söker, men han har uppstått. Kristus är uppstånden. Och de två kvinnorna får se vart han har legat i graven, men han är inte längre där. Vilken bubblande glädje de måste ha uppfyllts av. Och så skyndar de iväg för att berätta för lärjungarna att Kristus verkligen har uppstått. De lämnade genast då för att de ville dela med sig av detta. Och Jesus hade ju sagt att han skulle uppstå. Men än själva hade de inte mött honom. Men så plötsligt kommer han dem till mötes och han hälsar på dem. Och han säger, var inte rädda. Och vi får se något de inte gjort tidigare. De faller ner och tillber honom. De håller om hans fötter. För han är inte någon synvilla för deras ögon. Han är verkligen uppstånden. Att falla ner för någon och tillber någon var någonting man gjorde för en hög härskare. En konung. Och här står deras uppståndne kung inför dem. De tillber honom för att han har bevisat att han verkligen är den levande Gudens son. Messias som har besegrat graven och dödsriket och står levande framför dem. När de nu skyndar vidare till lärjungarna som sedan beger sig till Galileen och där talar han till lärjungarna att gå ut i hela världen. Han säger till dem, åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Och gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla det bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar in till tidens slut. Så avslutas Matteus evangelium med löftet om den uppståndne Kristus som ska vara med oss alla dagar. I det första kapitlet i Matteus läser vi just om Jesu födelse. Han som är Emanuel, Gud med oss. Och nu är han med oss alla dagar in till tidens slut. Kristus har segrat. Och ifrån Jesaja ord kapitel 25 så går en profetia i uppfyllelse. Han ska utplåna döden för alltid. Herren Gud ska torka tårarna från alla kinder och göra slut på sitt folks förnedring överallt på jorden. Herren har talat. Den dagen ska man säga, se, detta är vår Gud. Den räddare vi hoppades på. Detta är Herren som vi hoppades på. Låt oss jubla av glädje. Han kom till vår räddning. Så vi får denna postdagsmorgon ta emot Jesu hälsning. Var inte rädda. Han är med oss alla dagar in till tidens slut. Han är med dig, han är med mig. Och vi får berätta påskens glada budskap, evangeliet. Att Kristus har dött för oss alla, men uppstått. Han lever. Han är vår räddare och befriare. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Thank you.
Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Let the weak say I'm strong. Let the poor say Jesus died.